Håller du penisen på och förstör det hela? Nej. Daniel fortsätter. Han är helt orädd. Ja, helt orädd. Publiken tyckte om det här. Kolla! Va? Jag blir nästan rörd till tårar. Att stå där och vara 8 år gammal och fortsätta att spela när pianisten kommer av sig. Tack så mycket! Mästerligt! Nu ska vi rösta. Tack så jättemycket! Fantastiskt! Tack! Ingen tvekan! Tack! Kom och ställ dig, kom! Känns det bra nu? Jättebra! Men du, hur tänkte du när pianokillen spelade fel och du bara fortsatte? Därför att det är nu... Därför den har redan börjat att man ska inte stanna. Just det. Ha det bra. Ha det bra. Hej då. Hej.